55! Ja. Alltså. Nej, men, kom igen. Nej, vänta, vänta, vänta. Men jag kör. 55! Nej, men nej, men på rymden. Kommer du ihåg när man var fyllde 50? När vi höll vårt tal. Alltså, varenda gång vi sa något kul så var det någon som skulle bryta emellan med någon jävla rolig kommentar. Ja. Ja. Jo, ja, jo. Jag minns, jag minns. Men det är lugnt. Det är lugnt, jag. De har lärt sig. De har lärt sig. De har lärt sig vid 50. Är du? Du? 55! Nej, men alltså, på riktigt alltså. Ska vi inte säga något innan vi börjar tala liksom? Du vet hur det blir. Christel kommer där. Louise! Jag hörde. Men det är lugnt, jag. Det är lugnt. Vi chansar. Vi bara kör. Okej. Fem! Nej, vad fan. Du har fan rätt. Det är ju fan jävligt dumt att chansa. Jag kom på en sak. Kalle Rundström kommer vara på den jävla Lolo! Okej. Vi säger en sak. Så på lördag, när vi håller det här talet för mamma. Så vi gör så här att innan vi pratar så klarar vi det för alla. Att det är liksom inga kommentarer tills vi är klara. På lördagen så bara klarar vi det direkt. Det blir inget snack. Okej. Så gör vi. Okej. Ja, 55! Lollo! Nej, det är min. Det har vi inte skrivit ner att jag skulle komma igen. Okej. 55. Vad har vi sen? Alltså Tobbe, festen är på lördag. Vi kanske skulle börjat med det här talet lite tidigare. Än vad vi gör nu. Ja, det är lugnt. Vi bara slänger ihop något. Det kan inte vara så jävla svårt, seriöst. Nej, alltså så svårt ska det fan inte behöva vara. Men alltså, vad har vi än så länge? Vi har ju någons telefon kommer ringa och någon kommer sätta sin telefon på ljudlös det kommer ge spelrum då, så fundera lite vad du ska säga. Ha. Jo, jag har det. Tant. Det finns ju hur många guldkorn som helst där. Har jag fel sida som nu? Nej, förlåt. Jag bläddrade fel. Okej, då. Förlåt. Tant liksom. Tant måste få hur mycket som helst. Plocka det här. Ja, men det är klart. Och det är ändå 55. 55. Åh, mamma. 55. Ja, vet du vad? Nej. Vet du vad vi gör? Nej, berätta. Vi kommer på en massa grejer. Som vi tycker är så jävla tantiga med vår mamma. Och sen så bara rabblar vi alltihop. Ja! Men vad ska vi börja med? Det är mycket som helst. Hur ska ni börja med? Okej, vänta. Alltså, vi kan ju inte säga någonting om ett klädstil. Vi kan ju inte säga någonting om hennes hår. För hon har ju för fan ta mig nästan bytt hårfärg lika många gånger som Martinsson hjälpt henne med bilen. Nej, det går inte. Vi kan ju inte ens säga att hon har, tråkigt nog, att hon har tappat tempot när det kommer till festandet. Det hade ju tagit hår på henne. Med tanke på hennes, alltså, att hennes bästa killkompisar i Moran är så turken. Vi kan ju faktiskt inte säga att hon kör som en pensionär med sin bil. Nej. Med tanke på att hon kör som en biltjuv. Och bilen ser ut som att Babsan har fått fri hem.
Vi kan ju inte säga någonting om att hennes musiksmak skulle vara tantig. Eller? Veto! Det är faktiskt gränsbart. Eller får du inte gå över. Okej. Det kan vi säga. Hennes musiksmak är lite tantig. Alltså, grejen är att det enda jag kan komma på, det är ju hennes jävla kärringavallningar som hon snackar om hela tiden. Det är sant. Förlåt, jag ska vara till och med under vårt tal. Kommer sitta där och bara fläkta sig och sitta där och bara... Fast det är för sig, nästan alla tjejer som är på festen sitter med samma vallningar. Det är ju inget som är unikt för mamma, du vet ni. Vet du vad som är sjukt? Vet du vad som är jävligt sjukt? Det är att vi hittade en grej som är unik och som är inte är unik för vår mamma. Vi hittade en grej som inte var unik för vår mamma. Men du? Kom här. Ja, jag är här. Hallå eller? Ska vi inte ha något om hur liksom alla våra kompisar tycker mamma är liksom fräck och hon är så himla cool och hon är så himla tuff på mamma? Jo, det är bra. Fattar du vad det kommer göra hennes kväll? Om vi ska stå, vi står inför massa folk, 60 pers, mammas bästa vänner. Och vi säger detta inför alla, fattar du att det kommer göra hennes kväll? Men, alltså det finns ju en risk med det. Då kommer vi få sån jäkla hybris som vi skulle säga det. Det vill vi inte. Det vill vi inte. Det är så jävla kaxig då. Alltså risken är ju att vi står där på måndagsklubben och dansar, så kommer hon in på golvet där för hon är så jävla cool alltså. Jag kan se det framför, vi står där, känner oss tuffa, mamma kommer in. Så här, 7-28 innanför västen, en DJ som för tredje gången säger nej till inga med Orup. Jag kör ingen mer Orup från hans hits från 80 någon gång. Men alltså, har vi inte någon rolig berättelse med mamma som vi kanske skulle kunna ta upp? Det måste ju finnas någonting som är kul liksom, som folk kommer skratta åt när vi står där på lördag och håller vårt tal. Alltså... Alltså det enda som kom upp direkt huvudet på mig, det är den gången som du vet, mamma hade hemsläm. Som hon så generöst delade med sig till oss, sina jävla söner. Mamma, sina söner. Tobbe, det är ju för pinsamt att ta inför alla på lördag. Det går inte att säga inför alla. Fan vad stenstämde jag kunde bli. Fan bara stå här och berätta det för alla. Jo men, alltså tänk själv om vi skulle stå där och berätta bara hur mamma träffade en kille på Harris. Bestämde sig för att ta hem honom för sitt årliga ligg. Och sen så bara sitter hon där på soffan. Killen börjar klia henne på ryggen. Och då bestämmer mammas östrogen för att ta sitt sista skälvande andetag och sen bara ge upp. Och sen skicka mamma hem den stackaren. Alltså. Nej, det vore fan fantastiskt. Jag får fan stanna mellan oss. Nej, vi kan inte ta det. Jag får fan stanna mellan oss. Alltså, det är fan mellan familjen. Det är också kolla. Nej, det håller inte. Det får vi stanna. Det får stanna. Kul. Men alltså fan, Tobbe. Vi måste träffas en gång till innan den här festen och skriva lite mer på det här talet. Vi har inte tagit någonting om Öland än. Ölandsveckan. Det sjuka är, vet du vad? Folk verkligen tror att det är Ölandsveckan för oss, det är bara vecka 27. Alltså det är sjukt. Alltså det är sjukt. Bara vecka 27 på oss. Fan, men vi kommer dit. Vecka 27. Ja. Alltså i själva verket så börjar ju, du vet ju själv,
Planeringen börjar. Planeringen. Okej, okay. Tjatet. Börjar ju någon gång runt, ja, runt min födelsedag. Då fyller jag ändå 4 januari. Vad ska vi börja? Under hela året. Det kan vi fan skriva. Under hela året så får vi lite sms då och då. Ja, swisha 100 kronor. Jag har köpt lite tjafs och pimpa husvagnen med. Alltså nu, och det är inte bara det. Jag känner, I feel you, brother. I feel you. Och sen så alla de här jävla grupper man ska gå med på Facebook. Man ska ha möten. Det ska vara fester. Där allt ska planeras in i minsta detalj. Och gud nåde den som inte svarar på ett evenemang. Och det sjuka är, när vi väl ska åka, då måste vi åka tidigt. För vi måste ju stanna var femte mil. För hyacinterna är ju så fina så här år. Åh gud. Och sen får man inte köra över 70 km i timmen. För då wobblar ju husvagnen. Vad ska vi skriva? Jag vet inte om vi ska ta upp det. Men vi skulle kunna skriva att vi är totalt utbrända. När veckan väl börjar har vi sett fram emot den här jävla sköna veckan och återhämt oss. Känner du det? Tänk dig själv. Bara brassestol, en öl i handen, kallt. Ja. Man vill ta lugnt, chilla en vecka. Men det är för fan inget alternativ. Finns inte. För vi vet ju att vi måste ösa! Varenda jävla dag. Är det sjuka är att oavsett om det bara är hon som är sugen på en turk, så måste det ju betyda att vi också vill ha en turk. Oavsett tid på dygnet. Seriöst, morsan. Vad tycker du? Ska vi spräcka vår så här rosa skimrande fasad om att allt är så jävla bra? Eller som... Ska vi inte berätta ändå? Berätta, vi kan ta upp det när vi väl står där inför talet och berätta på alla. Så hon liksom tjatar upp oss okristligt tidigt varenda morgon. Trots typ att, du vet själv, att vi precis har kommit hem, så tjatar hon upp oss okristligt tidigt. Men det sjuka är ju det att oavsett när hon har tjatat upp oss, så har vi liksom utvecklat ett sorts sjätte sinne. Som gör att liksom, vi vet exakt när det verkligen är dags att gå upp. För grejen är att de fyra, du vet ju hur det är, Tabbe. De fyra, fem första gångerna när hon säger till, då vet man att då behöver man inte gå upp. Men ju närmare hennes tänder kom varandra, ju argare blir hon! Det där ljudet man hör när man klumpar tomt, det vet man att det är riktigt jävla illa. Men då vet man i alla fall, när man hör det här, då vet man. Då är till och med jag snabb. Alltså det tar inte många sekunder. Du vet ju själv. Från det att man ligger med huvudet på kudden, så jävla gött, till att man hunnit göra frukost, ta en turk, hunnit äta frukost, hunnit ta ytterligare en turk och diskat. Det är inte många minuter vi snackar därifrån. Från leende stöd till allt vi fixar. Men alltså låter det inte detta lite hårt om vi ska ha med detta i talet? Risken är ju att alltså, folk tror att vi inte trivs med mamma på Öland. Eller, nej, det gör de inte. Folk fattar väl, alltså. De vet ju hur mycket vi tycker om den veckan. Och hur mycket vi älskar att få dela det med vår kära mamma. Tror du inte det? Jo. Vi skulle nog kunna ta upp det. De vet ju att trots varenda sms, tjat, swishande, det blir värt i slutändan. Och att
ska vi... Nej, vi kan inte ta upp det. Vi kan inte erkänna inför alla faktiskt att vi gillar det där rosa käpsen lite. Nej, vi kan inte det. Nej, det är för fan bra. Det är för bra. Men det är ändå det är lite problematiskt. Alltså jag menar... Hej lite killar! Normalt sett så är ju vi, bröderna Jokvist, vi är ändå kända i dansvärlden liksom. Folk vet vilka vi är och du vet, ja ah, det är bröderna och Pontus och han andra, hans storbror och... Jag läste fel. Nej men det är ju lite problematiskt att det normalt sett är bröderna Jokvist som är kända i dansvärlden. Men på Öland är vi ju för fan mer kända som de som bor i den rosa vagnen eller den rosa tantens son. Det är ju som vi där. Ja. Men för en gångs skull, vi får fan bjuda på det. Det är ändå så att hennes fest. Sant. Det är faktiskt det. Kan du tänka dig, om vi bjuder på det denna festen, kan du tänka dig själv hur vi kommer få höra detta all evigt sen? Kan du tänka dig det? Åtminstone i alla fall, nu är 55, när hon fyller 60, då har vi chansen att ändra på detta i talet. Ja. Till nästa tal kan vi ta tillbaka allt vi sa. Ja. Hej igen! Men... på slutet... På slutet kan vi ändå försöka få med någonting om hur mycket vi älskar mamma väl? Ja, just det. Det var det där också. Hej! Allt det där också. Jo, du har rätt. Ja, men vi tar med lite av det också, hon blir så jävla glad. Det blir skitbra, det går hem. Men när vi väl kommer till den delen av talet så får det inte låta som att vi håller ett tal liksom. Då får det ju vara liksom att vi pratar till henne och ja, det får ju kännas naturligt och att som vi oss själva, vi bara pratar till henne liksom. Men bara med den delen då? Ja, ja men du har det. Jag håller med dig. Sant. Ja. Så att... Mamma? Ja? Du är en helt otrolig kvinna. Du är stark. Alldeles fantastisk. Du är en jättebra vän till alla som sitter här, ännu fler som inte ens är här, men du är en jättebra vän. Du har lärt oss, och du är fortfarande likadan. Du tar ingen skit från någon. Du förgyller allas vardagsliv med ditt eviga fixande hit och dit. Vi har varit otroligt bortskämda och alltid växt upp i ett kärleksfullt hem. Vuxit. Sa ju det. Jag sa det. Var tyst, kärring. Vi hoppas att du förstår, mamma, hur omtyckt du är av alla som är här ikväll. Verkligen. Nej, du hade en grej till. Och... Det var jag. Ja. Och hur mycket bäst? Ända upp till himlen. Ända upp till himlen. Puss mamma. Puss.